Fru talman! Idag debatterar vi alltså kulturutskottets betänkande om spelfrågor. Och vi Sverigedemokrater står bakom samtliga reservationer från oss i det här betänkandet, men för tids vinning yrkar jag bara bifall till reservation 7. Betänkandet som vi idag debatterar hanterar ju såväl motioner från den allmänna motionstiden som en proposition med åtgärder för att säkerställa en sund och säker spelmarknad. Sverigedemokraterna har inte invänt mot förslagen i propositionen, tvärtom, så välkomnar vi dem. Fru talman! Spelfrågorna har ju de senaste veckorna fått stort fokus efter att Sverigedemokraterna och regeringspartierna har aviserat att man vill utreda ett förbud mot att politiska partier ska omfattas av undantaget som möjliggör att man kan bedriva lotteriverksamhet. Därför tänker jag lägga fokus på den frågan mycket i mitt anförande. Även om Sverigedemokraterna förstås i det här betänkandet också har många andra viktiga förslag om kanaliseringsmålet på spelmarknaden, e-sport, matchfixning och så vidare. Men äntligen görs något åt partilotterierna, fru talman. Ett viktigt besked är det. För att demokratisera Sverige och avveckla en lagstiftning som har riggats upp av Socialdemokraterna i riksdagen under det långa maktinnehav som man har haft i vårt land. Och som jag nämnde i ett tidigare replikskifte med Socialdemokraterna så är det här undantaget som möjliggör att partier kan bedriva lotterier. Det har kantats då många otrevliga händelser. Att utsatta personer har farit illa. Dagens Nyheter rapporterar ju, som vi har hört innan i debatten, 2017 att hela 8000 personer har hamnat hos Kronofogden då, efter att ha skuldsatts genom Socialdemokraternas lotteribolag Kombispel. 8000, fru talman. 8000. En person som hamnade hos Kronofogden på grund av Socialdemokraternas spelbolag, som man kunde läsa om i rapporteringen från Dagens Nyheter då, det var änkan Gun, 80 år, hemmahörandes i södra Sverige. Hon kommenterade bland annat det här med följande mening. Man är inte trygg i samhället längre. Allt går bara ut på att lura oss gamla människor. Och den här granskningen från Dagens Nyheter, den skedde för snart 6 år sedan. Så, finns problemet fortfarande kvar då? Svaret på den frågan är ja. För ett par veckor sedan, då följde artiklar i media om hur socialdemokratiska spelbolaget Kombispel fulsäljer lotter till utsatta fattigpensionärer genom vad som är betraktat närmast som ett skurkföretag. Och för ett par veckor sedan så gjorde man alltså det här. Man hade ett hemligt manus för att manipulera de här fattigpensionärerna. Och jag ska läsa ett utdrag i det manuset som vi kunde ta del av i media. Nej, jag förstår. Min mormor är vad man kallar för fattigpensionär. Och hon har ju förklarat att man behöver vända på varenda krona nu för tiden. Men jag menar, nu när det handlar om ynka 99 kronor, det är inte ens en bulle och kaffe på Pressbyrån idag. Säljare som har deltagit i Socialdemokraternas lotteriplan riktat mot de äldre säger själva att de har känt att de har lurat folk enligt den här artikeln. Och som om det inte räckte med det så kunde vi även några dagar efter den här artikeln läsa ytterligare en artikel om hur det här företaget som anlitats av Kombispel firade den här försäljningen till fattigpensionärerna med middag och båttur på Kanarieöarna. Så ska vi inte ha det i Sverige. Fru talman, Sverigedemokraterna står bakom undantaget i spellagen som möjliggör att civilsamhället kan bedriva lotteriverksamhet i förmån för allmännyttiga ändamål. Men syftet med det här, det måste ju vara att bidra till ett levande civilsamhälle i hela Sverige. Till exempel att stötta den lokala fotbollsklubben på den mindre orten så att den går runt genom att sälja bingolotter eller liknande. Syftet med lotteriundantaget, det kan ju inte vara att politiska maktpartier ska sko sig på en icke-konkurrensutsatt marknad så att de kan få ett enormt ekonomiskt övertag för att kunna ta makten i Sverige. Socialdemokraternas pengamaskineri har knappast med ren välgörenhet att göra. Och i dagsläget är det ju så att Socialdemokraterna har väldigt stora förmåner på grund av att politiska partier omfattas av undantaget för allmännyttiga ändamål så att de kan bedriva lotteriverksamhet. Bland annat handlar det om undantag från att betala spelskatt, undantag från förbudet om att sälja lotter på kredit, undantag från skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. Om förbudslagstiftningen för lotterierna med undantag för staten och civilsamhället ska kunna gå att försvara i att den just inte är konkurrensutsatt, då är det väldigt viktigt att politiska partier inte omfattas längre. Det handlar om att värna trovärdigheten i undantaget.
Och jag är helt övertygad om att legitimiteten i undantaget som finns för lotterierna, det hotas när man ser hur politiska partier utnyttjar det här undantaget för att hänsynslöst tillskansa sig stora summor pengar av utsatta människor. Fru talman, ett annat viktigt skäl till att sätta stopp för partilotterierna, det handlar också om transparensen i finansieringen av de politiska partierna. Det finns en viktig demokratisk aspekt i det också. När allmänheten inte kan ta del av vem som köper lotterna så går det ju inte heller säkert att veta vem som faktiskt är med och finansierar partiet. Ett slags kryphål i lagstiftningen om man så vill vad gäller insynen i partiernas finansiering. Utöver allt det här så ska jag även säga då att i dagarna så har det på sociala medier lyft fram att Kombispel, Socialdemokraternas spelbolag, man har ju en ordförande. Och den här ordföranden sitter även som ordförande i Skatteverkets styrelse, alltså den statliga myndigheten, tillsatt av den tidigare socialdemokratiska regeringen, Löfven. Det stinker att man har tillsatt sina partivänner på dubbla stolar på det här sättet. I synnerhet med de skattemässiga förmåner som man har fixat till sitt eget bolag, Kombispel. Den socialdemokratiska domedagsretoriken om att förslaget om att utreda ett förbud mot partilotterierna skulle vara ett hot mot demokratin, det är skrattretande. För det är precis tvärtom. Att avveckla gräddfiler och riggad lagstiftning, det gör Sverige mer demokratiskt. Tack. Tack. Och på anförandet av Jonas Andersson, Sverigedemokraterna, replik begärts av Assad Rojan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jonas Andersson, Sverigedemokraterna startade en egen lotteri om den här synen på partiers möjlighet att bedriva lotterier har varit så starkt förankrat i ert parti. Varför gjordes det då ett försök till att bedriva en lotteriverksamhet från början? Tack, Jonas Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Från Sverigedemokraternas sida så insåg man ju att det här inte var en bra idé. Man har ju inte minst sett det avskräckande exemplet i form av Kombispel, Socialdemokraternas spelbolag, och vad man har utsatt fattigpensionärer för. Inte för att vi skulle göra samma sak, men man kan se det rent allmänna problemet med att politiska partier är med att lagstifta fram olika förmåner och gräddfiler som sedan går rakt in i din egna partikassan, precis som man har gjort med Socialdemokraterna. Och det är inte någonting som vi vill vara del av. Tack. Tack. Slutreplik, Assad Rojan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Men jag har lite svårt att ändå inte tänka tanken att hade vi stått här och haft den här debatten om Sverigedemokraternas lotteriverksamhet, Moderaternas lotteriverksamhet hade varit framgångsrikt. Hade vi stått här och haft den här debatten? Jag tror tyvärr inte det. Om det är så att Sverigedemokraterna, Moderaterna och övriga Tidopartier på allvar menar att det här är en problematik som är kopplad till hur partier finansieras, att det handlar om transparens, varför tillsätter ni inte en utredning som rör just partiers finansiering och ser över frågan i stort på det sättet istället? Då skulle vi också kunna se hur donationer kommer till de övriga partier från privatpersoner. Vi skulle kunna se över hela paketet. Varför tillsätts inte en utredning som ser över partiers finansiering i stort istället? Tack. Slutreplik, Jonas Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju möjligt att man behöver se över partiernas finansiering i bredare bemärkelse också. Men nu handlar just det här förslaget om partilotterierna. Och det är ett väldigt viktigt förslag just för att vi ska kunna värna vår demokrati på olika sätt. Jag förstår, med tanke på vad Socialdemokraternas spelbolag har gjort och utsatt våra äldre för, att man vill prata om olika hypotetiska exempel om hur vore det om Sverigedemokraterna hade ett spelbolag. Hur vore det om alla allmännyttiga lotterier skulle utredas? Men nu handlar det bara om det är de partipolitiska lotterierna som ska utredas. Det är där det handlar om, och med tanke på hur man firar de här fulförsäljningarna till utsatta fattigpensionärer med båtresor och solsemestrar, så förstår jag att man istället vill prata om hypotetiska exempel. Tack. Fru talman. Redan 2017 kunde vi läsa medierna om hur Socialdemokraternas spelbolag Kombispel slog hårt mot våra äldre. Man sålde då lotter på kredit. Man drev tusentals utsatta människor till kronofogden. Många hade nog hoppats att det här hade fått ett slut därefter.
Men nu har det visat sig i dagarna att de här hemskheterna fortsätter. Härom veckan kunde vi läsa i media om hur ett Uppsala-företag som anlitas av kombispel har hemliga talmanus för att utstuderat blåsa fattigpensionär på sina sista kronor. Därefter firar man med båtresor i solen på Kanarieöarna. Sverigedemokraterna vill sätta stopp för att politiska partier ska kunna bedriva lotteriverksamhet. Det är viktigt att vi utreder den här frågan. Men Socialdemokraterna vill tydligen inte göra det. Ser ledamoten inget problem med politiska partier som Socialdemokraterna kan bedriva lotterier med tanke på vad man utsätter fattigpensionärer för, som vi har kunnat läsa om i medierna? Tack. Tack. Azad Rojan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker det är väldigt bra att Sverigedemokraterna värnar om etik och moral inom spel och värnar om de svaga grupperna i samhället och att vi ska värna om att de inte ska hamna i spelberoende. Och det är också därför som jag undrar vad Jonas Andersson tycker om att hans partisekreterare Mattias Bäckström Johansson idag tjänar en massa pengar på just nätkasinon som driver många människor till spelberoende. Enligt riksdagens register över ledamöternas ekonomiska intressen äger Bäckström Johansson aktier för mer än 96 600 kronor vardera i tre olika spelbolag. Betsson, Kindred Group och Evolution. Betsson ensam stod nyligen inför rätta för att ha låtit en spelberoende man spela bort 4,7 miljoner kronor, 120 000 kronor i månaden i tre år utan att sätta stopp. Jonas Andersson sitter i riksdagen, trycker på knappar och fattar beslut. Var det därför Jonas Anderssons parti Sverigedemokraterna inte röstade för att reglera marknadsföringen till spelbolag? Tack, slutreplik. Jonas Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, nu är det ju så att det är Socialdemokraterna som bedriver en lotteriverksamhet som driver pensionärer till Kronofogden. Det är inte Sverigedemokraterna. Det är inte vi som har riggat upp lagstiftningen så att det gynnar vårt eget parti på det här sättet. Jag tänker inte heller ge mig in i diskussion och börja kommentera olika ledamöters aktieportföljer och liknande. Men det är väl även så att olika delar av socialdemokratin också har aktieportföljer och vem vet vad som finns där i. I varje fall så är det så här att Socialdemokraterna har ju verkat här i Sveriges riksdag för att allmännyttiga lotterier då, som det egna ska ha en rad olika undantag. Ett slags särlagstiftning. Man har undantag från att betala spelskatt. Undantag från förbudet om att sälja lotter på kredit. Undantag från skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. All den här särlagstiftningen för politiska partier, den berikar ju Socialdemokraterna med enorma belopp årligen. Uppenbarligen på utsatta äldres bekostnad dessutom. Kan det vara så att Socialdemokraterna har sett till att skräddarsy den här lagstiftningen för lotterierna för att gynna det egna partiet? Tack. Tack. Slutreplik, Azad Rojan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan faktiskt inte undgå att bli lite smickrad över att Jonas Andersson tror att Socialdemokraterna har styrt i den här riksdagen själv i alla dessa år. Det hade ju varit helt fantastiskt, men så är det ju faktiskt inte. Och det har inte varit så att Socialdemokraterna ensam har fattat beslut om de här frågorna. Det har faktiskt funnits enighet över alla partier kring de här frågorna. Inget parti har röstat annorlunda. Inget parti har, förutom Sverigedemokraterna som då har haft en åsikt om politiska partiers lotterier, men när det kommer till de allmännyttiga så har det funnits bred samsyn här i riksdagen. Och Socialdemokraterna som parti är en förening i grund och botten och har ingått i kategorin allmännyttiga lotterier. Och där har det funnits en bred samsyn i riksdagen, vilket vi idag har fått blivit varse om att det är faktiskt hotat. Tack. Det är nästan så att man kan tro att Miljöpartiet och Amanda Lind har missat den rapportering vi har kunnat ta del av här i dagarna om hur det faktiskt går till när de politiska partierna, i det här fallet kombispel, bedriver sin lotteriverksamhet. Det handlar om hemliga säljmanus för att få fattigpensionärer att göra av med sina sista 100-lappar för att man därefter firar med båtresor i solen på Kanarieöarna. Det är så verkligheten ser ut. Och jag tycker inte att det är jämförbart att jämföra då den lilla till exempel fotbollsklubben på den mindre orten som behöver lotterna för att gå runt. Att jämföra det med de enorma miljonintäkter som det här handlar om för ett politiskt maktparti. Ser inte Amanda Lind att det finns ett problem med att politiska partier
skräddarsyr lagstiftning men som direkt egen vinning för det egna partiet. Tack. Tack, Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Då ska jag ställa några frågor till Jonas Andersson. Anser inte Sverigedemokraterna och Jonas Andersson att partier är en del av det ideella Sverige? En ideell organisation? Om nu frågan om spelmissbruk är så viktig för Sverigedemokraterna, varför ställer man sig inte då bakom de förslag på skärpningar som vi har haft kring till exempel riskklassificering när det gäller spel? Anser Jonas Andersson att lotterier är lika farliga som nätkasino när det gäller att hamna dit i spelmissbruk? Fru talman, jag måste säga att det är hyckleri de argument som man använder. Ville man på allvar titta på bättre transparens när det gäller partifinansiering, ja, men då är det ju inte genom spellagstiftningen man skulle jobba, då är det ju på andra sätt. Och om man verkligen menar allvar med spellagstiftningen, att man tycker det är ett problem för ideella lotterier, för det finns ju faktiskt andra ideella lotterier som inte är den här lilla föreningen som behöver ett lotteri. Vi har ju Postkodlotteriet som bidrar med mångmiljonbelopp till det svenska föreningslivet som drivs i stor skala och som faller under den här lagstiftningen. Är Jonas Andersson kritisk till den regleringen också? Det är klart att man hade kunnat gå vidare på många andra sätt om man hade velat apostrofera de här frågorna. Istället gör man på det här sättet och pratar om att man vill täppa till kranen för Socialdemokraterna. Det är klart att det andas väldigt märklig demokratisyn att man är beredd att på det här sättet försvåra för oppositionens möjligheter att verka. Det är inte en seriös spelpolitik man bedriver, utan det är en attack mot den fria oppositionen i Sverige. Tack. Slutreplik, Jonas Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag konstaterar att jag fick inte mycket till svar på min fråga. Istället fick jag massor av motfrågor från Amanda Lind om det här. Och det är ju faktiskt inte första gången som vi kunde se att Socialdemokraternas spelbolag ger sig på äldre utsatta personer. Utan redan 2017 så kunde man ju ta del av i Dagens Nyheter om att hela 8000 personer drevs till kronofogden på grund av det här. Och det här går ju då rakt ner sen för egen vinning och ner i partikassan för ett politiskt maktparti i Sverige. Och självklart är det så att de politiska partierna i Sverige är ideella organisationer och så vidare. Men man verkar ju under helt andra förutsättningar. Och om vi ska värna legitimiteten i det undantag vi ändå har för staten och civilsamhället, så tror jag det är väldigt viktigt i allmänhetens ögon att man ser att det här inte missbrukas på det här sätt som det görs. För enorm egen vinning för politiska maktpartier som dessutom sitter i den här kammaren och stiftar de här lagarna som gynnar dem själva så mycket och så rakt av. Men det är synd, tycker jag, att Amanda Lind och Miljöpartiet då inte tänker mer på de som utsätts nu då genom det här undantaget. För det är ju inte bara så att de regler som man har att jobba med för Socialdemokraternas spelbolag är som för de andra spelbolagen, utan man har ju en rad undantag. Till exempel har man ju undantag för skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. Man har möjlighet att erbjuda lotter på kredit och en massa andra delar. Så frågan är, hur trovärdig är Miljöpartiets och Amanda Linds spelpolitik? Ja, ni är i alla fall försvarare av Socialdemokraternas hänsynslösa spelbolag. Det märker jag. Tack. Tack. Slutreplik, Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Nej, men återigen, hade man velat se över kreditreglerna? Hade man velat se över regler för undantag? Hade man velat se över exakt hur telefonförsäljning begås? Eller kanske framförallt det Jonas Andersson trycker på, hade man velat se över generellt aggressiva marknadsföringsmetoder? Inte minst när det gäller de spelformer som faktiskt är farligast i Sverige. Ja, då hade man naturligtvis kunnat göra det på ett helt annat sätt. I linje med på det sätt som den rödgröna regeringen jobbade, att arbeta brett i utskottet, processa frågor på ett brett sätt och i frågor som direkt handlar om finansiering för oppositionen. Självklart bör det hanteras på ett brett sätt i bred dialog. Det är anmärkningsvärt det sätt man har gjort, och det spelar ingen roll hur mycket man försöker legitimera det. Tack.